Vem är popcornet i Masud Singer Sverige 2023? Här är alla ledtrådar. Sveriges mest hemlighetsfulla program är tillbaka, nämligen Masud Singer Sverige 2023. Här är alla ledtrådar om vem popcornet kan vara. Köp rakhyveln här. TV4, Masud Singer Sverige är underhållningsprogrammet där svenska kändisar tävlar i sång, utklädda till olika figurer. Tittarna får alltså inte veta vem det är under masken, utan det är upp till panelen att försöka lista ut endast utifrån kändisarnas sångröster. Inte förrän deltagarna åker ut ur tävlingen får de ta av sig sin mask. Panelen som ska bedöma den tredje säsongen av Masud Singer består av Pernilla Wahlgren, 55, Nour El-Refai, 35, Felix Herngren, 56, och Måns Zelmerlöw, 36. Vem är popcornet i Masud Singer Sverige 2023? Alla ledtrådar. En av deltagarna som är med och tävlar gömmer sig under popcornet-masken. Här är alla ledtrådar vi fått om popcornet. Avsnitt 2. Popcornets egna beskrivning. Det är jag som är popcornet. Jag är både peppig och poppig. Det jag älskar mest med popcorn är ögonblicket det exploderar till små lätta moln. Det är som en liten show i sig och sånt poppar igång mig. Jag vill verkligen visa världen vem jag är och vad jag står för, och det funkar lika bra analogt som digitalt. Jag finns i båda världarna. Visste ni att när man planterar ett poppat popcorn i jorden så kommer det upp en ny planta och på den växer det nya popcorn som man kan äta en gång till? Ibland kan det bli lite överfullt i kastrullen eftersom jag alltid satsar minst på 1000. Men med lite fix och dricks brukar det lösa sig. Jag gillar egentligen ordning och reda, men när man kommer hem till mig så är det väldigt stökigt. Popcorn passar till alla tillfällen i livet, men jag föredrar den största tillställning av dem alla, film. Anders Bagge och Victoria Silverstedt som har gömt sig. Vi tillhör alla samma familj, även om jag är lite mer av en vinnare, säger popcornet.